What's up YouTube? Henrik Greenstar här och jag är här med min kollega Lil Hendrix för säsongen 1920. Så det är dags, undervisningen har kommit igång igen. Så vi ska också ta och köra igång och idag blir det faktiskt kartkunskap, för det är ju så att jag har bytt årskurs. Jag undervisar inte längre 5 år utan 8 år och då måste man gå upp en viss nivå. Så, men det är fortfarande geografi som gäller och som sagt lite mer djupdykning i kartor. Så! Vad säger du, Polen? Är du redo att köra? Då kör vi, tycker jag. Yes, och där är vi igång. Som sagt, kartkunskap är det som gäller. Så, här är någonting man kan fundera lite själv på. Eller först på själv. Själv. På först själv. Ja. Här är i alla fall någonting ni kan fundera lite på själv först innan man drar igång. Och det är alltså, vad är en karta egentligen? Vad definierar en karta? Vad kännetecknar en karta? Och så vidare och så vidare. Så om ni vill pausa videon här, fundera lite på vad en karta är. Och så ska vi se, för vi ska tackla några av de här typerna som vissa kanske känner igen dem och tycker det här är hur vardagligt som helst. Andra inte. Men de kartor som ska avhandlas här är dels det här. Tematiska kartor som visar olika teman. Topografiska, hur land ser ut, skala. Är de lite inne på? Väderkartor, vad är det för väder? Sjökort, kartor på sjön och lite kartor i skolan. Samt lite extra kanske. Först, tematiska kartor. De visar ett tema, kan vi se här. Om man nu inte kunde räkna ut innan. Det man kan tänka på är att det är vad den visar. Ja, kan vi se att det är någon form av tema här. Det är olika färger. Det står någon procentskala på kanten. Vad kan det visa för något? Ja. Det kan man fundera på så länge man vill. Nu är det så att jag faktiskt inte kommer ihåg exakt vad den här kartan visar när jag hämtade bilden. Det var dumt av mig, men ja, ja, that's life. För det mesta så kan det handla om att den kanske visar, ja, vad ska vi säga, arbetslöshet i ett land eller mellan flera länder, om man nu har som en Europakarta här där färgerna indikerar arbetslöshet. Nu är det inte det den här visar, för det inte tusen, kan det vara 90% arbetslöshet i Turkiet? Det tror jag inte upp på. Nej, den här visar något annat. Ja, eller någonting sånt. Hur mycket omsättning det finns av BNP. Eller sådana saker. Det här är i alla fall bra för statistik och jämförelser, de här kartorna. Det är deras riktiga syfte är det väl inte. Men det är det de är bra till. Gud, jag känner att jag är lite ringrostig på rösten. Kan inte prata här. Jaja, man kommer igång. Nästa, topografiska. Ja, om man tittar på den här då, så ser man att den är väldigt annorlunda. Den är dels ganska inzoomad. Och vad ser vi här genast? Ja, det är vägar, det är gränser. Det är en stad där också som kanske ligger någonstans. Ska vi se, är det Slovenien va? Ja, just det. Och här ser vi ju att det är mycket, mycket mer detaljer. Mycket mer på grundnivå. Och vad är det här då? Jo, det här är ju en topografisk dels. Men det är också en klassisk sån här bilkarta. Och den visar mycket mer vägar, gränser, floder. Och om ni tittar, den har mycket mer färg. Så det är kanske mycket med berg, mycket med gräs. Man ser hur naturen ser ut helt enkelt på en karta. Och det är en bra topografisk karta. Och det är bra topografisk karta. Och därför de kanske är bra när man är ute och navigerar eller försöker leta sig fram någonstans. Väderkartor och sjökort. Väderkarta som vi har överst. Lätt som en plätt. Visa väder. Ja. Och om man vill gå in mer i detalj på det här så finns det en föreläsning på kanalen om meteorologi. Där det pratas lite mer om allt det här man ser på väderkartan. Högtryck, lågtryck och de här fronterna. Men generellt väldigt enkelt kan man säga att den här visar väder. Och gör att man kan, ja, men se vad är vädret här eller vad är vädret där. Så nej, inte så mycket detalj, men se meteorologiföreläsningen. Jag tror att den kommer ge mer på den punkten. Vi ska inte göra dubbelt arbete där. Se den. Så, och sen har vi den under sjökort. Ja, det är vad det är. Det är en karta för havet. Den funkar inte jättebra inne i Norrlands stora skogar eller Värmland. Eller vad man nu än skulle vilja ta ett sjökort där det inte hör hemma. Skulle man kunna säga att den är ganska lik en topografisk karta. Men den visar andra saker. Den visar grund, fyrar och sånt. Inte kanske vägar på samma sätt. Och slutligen har vi ju skolkartor. Det här är ju Libers Atlas. Inte sponsrat videon by the way. Det är bara en klassisk skolatlas. På framsidan här då. Vad är det för karta?
får ni tänka i 30 sekunder. Och där har det gått 30 sekunder för jag, ja, man får pausa själv. Det här är en topografisk. Vi kan se direkt. Det är ju sett uppifrån här. Och vi har lite grått där. Som kanske är berg, blått är vatten, vitt är is, beige är öken där nere i Libyen. Grönt är i skog över norra Europa, Ryssland och Sverige. Det här är ju ganska, hur ska jag säga, det finns ganska många kartor i sådana här klassisk skolatlas som zoomar ju in ganska mycket på länder, världsdelar, kontinenter och så vidare. Och det är ju typiskt topografiska kartor. De har ju några tematiska också, tror jag. Jag har ingen här tyvärr, men sådana kan de också ha. Och som sagt, mycket bra överblick ger de här. Och kan, eller också, de kan ge väldigt mycket detaljer. Det beror på hur mycket man vill gå in i detalj så att säga. Yes. Då tar vi oss till nivå 2. För det här var det basics. Och nu ska vi titta på lite mer avancerat. Det är lite mer avancerade, det skulle vi kunna säga är för de som vill utmana sig själv lite mer. Och det är inte riktigt i linje med kunskapskraven för årskurs 8, utan snarare utmaning för högre nivå. Men oavsett kunskapskrav så är det jag kommer prata om nu bra att känna till. Men det kanske inte är direkt så att det här måste ni kunna. Så med det sagt. Kartor som man ska kunna använda på ett bra sätt måste bestå av ett koordinatsystem. Och det är helt enkelt att det måste finnas som ett rutnät över kartan med siffror gärna på kanterna. Så man kan gå från olika punkter och hitta en position på den här kartan som är, ja, kanske där man är eller dit man ska. Det här är bara ett klassiskt koordinatsystem. Vi ser att A här exempelvis ligger på punkt 2,4 om man går nerifrån och upp. Och där har man ju kanske position då 2,4. Och det är lite så det funkar. Och vi ska titta på det i detalj. Men innan så ska vi kolla på olika kartmodeller som använder sig av rutsystem och deras fördelar och nackdelar. Den första kartan som vi ser till vänster med kraterkartan. Fransman, 1700-tal om jag minns rätt. Han tänkte så här att vi måste ju kunna avbilda den här jorden på något sätt. Det måste ju gå. Och jorden då som är rund, i det här, i vårt exempel här är den rund. Om man tror på en annan teori så kan man hoppa över en liten bit av videon och spola fram. Men i exemplet här utgår vi från att jorden är rund. Som är kreator, han tog ett papper. Körde runt jorden då som är den här lilla bollen här. Man trycker ihop topparna på cylindern som man har vitt papper av. Och fäller ut den och då får man den här kartan som vi ser precis bredvid cylindern. En med kraterkarta. Och det här är den klassiska skolatlaskartan. Och den är inte bra. Den är inte bra dugg. Enkelt. Det går inte att få skalan korrekt. Om du försöker göra ett avtryck. Från ett klot eller en sfär till en cylinder. Vid ekvatorn är det bra. Där ser det ganska rätt ut. Men högre upp, Grönland och vidare polerna. Det blir jätteutdraget. Storleksordningen blir fel. Och det här tutas svenska skolbarn in i att det här är så det ser ut. Storleksordning mellan objekten är så här. Titta på Grönland bara exempelvis. Kapachopuff! Grönland är ju för tusan lika stor som Europa. Ja, du ser. Nej. Och det är Grönland inte egentligen. Det här är ju förbaskat fel. Ja. Men det finns ett kunskapskrav som handlar om att man ska kunna se storleksskillnaden på olika geografiska objekt. Och den här kartan lär ju ut fel i så fall. Det är ganska lätt basic och lätt att få en bra överblick på världen, men inte helt optimal faktiskt skulle vi säga. Däremot, Lambert som vi har till höger, han kom på en annan idé. Vi gör det konformat. Så tog han en kon, sätter man en kon som ni ser på bilden där uppe på toppen av sfären och sen en under. Och de är ju redan alltså, böjda eller lite spetsformade. Och när man då faller in och ska sen dra ut för att få det här avtrycket, då blir skalan mer korrekt. Och här ser ni återigen Nordamerika. Och här har vi Grönland igen. Och Grönland har uppenbarligen bantat eller gått på gym och pumpat superhårt för han är mycket smalare. Den här kartan är bättre, helt enkelt. Klassisk navigeringskarta. Du måste kunna ha liksom rätt skala, rätt storleksordning. Annars hamnar du ju i helskottas fel. Det går liksom inte. Så, med kraterkarta, Lambertkarta, olika typer av kartor, olika för- och nackdelar. Och problem med Lambert skulle man ju kunna säga, ja, den blir ju inte helt perfekt. Det bästa idag det är ju de här som är faktiskt sfäriska. En jordglob i sig är ju väldigt bra. Och nu gör man ju allting digitalt, men på den här tiden när de här gjordes, då var det här väldigt, väldigt bra. Men så de kan jag
behöva ha lite i bakhuvud så att ni vet. Och sagt med kreatorkarta, vanlig skolatlas för det mesta, Lambert, lite ovanligare och framförallt navigeringskarta. Så, över till nästa. Och nu ska vi titta på jordens koordinatsystem som ser ut så här. Och när man gör ett vanligt koordinatsystem, eller vanligt situationstecken i matte, så brukar man ha en x- och en y-axel. I det här fallet med kartor så heter de axlarna latitud och longitud. Latitud, som ni ser med röd text där, går vid ekvatorn, där man utgår ifrån när man börjar räkna latitud, om man ska ta reda på position och så vidare. Longitud däremot går via Greenwich i England. Och det var helt enkelt så att Napoleonkriget, där engelsmännen vann, och då bestämde de att ja, vi lägger nollmeridianen, som den kallas här. Boom! Och då är det den man utgår ifrån. Och det man gör från de här när man räknar, det är att om man ser nu latituden, alltså ekvatorn, om man håller armen, nu ska vi se, hur ska jag visa det här? Vi gör så här, se om det funkar. Om ni tänker att ni håller armen så, och så har man då det här nätet eller mönstret på en karta, och så vinklar man helt enkelt, man har någon slags vinkelmätare, dit man ska. Och när den, om vi säger så här, här har vi noll, här är ekvatorn. Om vi vinklar den dit, vilken latitud har vi då? Och om ni gissar 45 så är det helt rätt. Skulle vi vinkla den rakt upp, latitud 90. Och eftersom den pekar upp så är det norr. Om vi skulle vinkla den söderut, då skulle det vara latitud, ja i det här fallet då, 45 söder. Och latitud 90 söderut. Så, jag hoppas det blev lite tydligt. Och på latitud jobbar som sagt bara med norr och söder. Longitud jobbar med öst och väst. Och då funkar det på ungefär samma sätt. Här. Nu ska vi se, nu kanske det här blir fel för er. Men för mig blir det i alla fall, om jag tittar rakt på den här sfären nu. Och det här blir 45 grader åt höger, vilket är öst. 90 grader öst. Och om man då skulle göra motsvarande, 45 grader väst. Och det är så här man tar ut positionerna. Och då viker man ju tills man kommer till det ställe på kartan som man är eller som man ska till. Så, Sverige ligger på ungefär, ja, eller Sverige, vad säger jag? Stockholm, vi ska specificera. Runt 59-60, alltså latitud 60. Där ligger vi ungefär. Så med hjälp av det här, man sätter det här rutnätsmönstret på. Och så har man latitud och longitud. Och de här strecken som ni går, ni ser de som går latitud och sen ligger de uppåt så här och neråt. Så de går som cirklar runt. Det kallas latitudparalleller. Och longitud, de som går uppifrån och ner, som går utifrån, de kallas meridianer. Och nollmeridianen, det är ju den här som går via Greenwich. Och det är också därifrån man utgår från, alltså datumgränserna. Alltså tiden börjar ju där. Den här GMT-tiden eller UTC-tiden som man antingen är plus eller minus. Beroende på vart man är. Så, men vi ska ta ett räkneexempel faktiskt på det här. Och det här kan anses ganska svårt. Men det är okej, det här är inget som man egentligen behöver kunna. Det är bara lite flashiga skills. Men det är bra att känna till. Det man behöver för position och navigation. Framförallt nu som vi har kommit in på väldigt bra grejer att kunna om man ska ut och navigera någon gång med kartor. Det är att man behöver det här koordinatsystemet med hjälp av latitud och longitud i en karta, alltså rutnätet. Man behöver lite grader och en kompass kan vara bra. Vi har en liten kompass där nere till vänster. Så, vi ska ta ett exempel. Och nu har jag skrivit ett räkneexempel där. Och det är ju så här att många gånger när man tittar, man ska hitta en plats, så säger man, trycker man på hitta hit. Och så står det massa siffror, bara blablabla, och så några stora bokstäver. Det är man bara, ja absolut, dit ska jag, jag vet exakt vad jag ska. Nej, det vet ni inte. Men det här är ju koordinater. Eller exakta positioner, positionsangivelse. Och det är en sån nu vi ska ta och titta på. Och då har vi högst upp där det står under hur man gör i praktiken 52. Och sen är det ett komma. Där skulle det vara sådana här gradtecken. Men det var jag för dålig på att göra på en dator. Så det fick bli ett komma. Så 52, 34, 1. Bindestreck 58, 12, 1. Vad det här betyder egentligen är 52 grader, 34 bågminuter norr till 58 grader, 12 bågminuter norr. Så vi ska jobba
endast längs en latitud. Om man då skulle utgå från ekvatorn om man håller handen så här igen och vinkla upp den tills man kommer till 52 grader 34 bågminuter, då är man på en position. Nu hittar vi på en position, det här stämmer säkert inte i verkligheten, men vi säger att det är vid Halmstad-ish. Och så säger vi att 58 är vid, vad ska vi ta, Södertälje. Och det är mellan de här vi ska åka. Det här, som sagt, det här stämmer säkert inte i verkligheten, nu hittar jag bara på någonting. Så, när man räknar det här då, då är det inte så att man har bas 100 eller 10-tal. Utan basen när man räknar är 60. Och det är viktigt att komma ihåg att vi utgår från siffran 6 hela tiden. När man räknar mellan två olika grader så här, då räknar man alltid ut skillnaden mellan dem. Och det här kan man göra ganska snabbt om man vill. Men för att bryta ner lite grann. Det lättaste att göra är först att ta upp bågminuterna, alltså 34. Så att 52an där blir en till hel grad så att det blir jämnt. Och 34an ska då tas upp till 60. Så då måste man lägga till ett visst antal bågminuter eller en siffra på 34 för att det ska bli 60. Och det är ju 26. Så lägger vi på 26 på 34. Då går den upp till 60. Och då ändras gradantalet, alltså 52 uppåt, och blir 53 grader. För att man går uppåt på den här, hur ska vi säga, den här vinkeln går uppåt från ekvatorn. Då är den på 53 grader. Och så kan vi spara de här 26 bågminuterna i rest, som man brukar kalla. För det är ju så att sen om vi ska räkna jämnt så är det ju plus 12 bågminuter också på 58. Så om vi tar de här 26 som vi har lagt i vår låda på sidan om och lägger till de här 12 bågminuterna. 26 plus 12, vad är det? 38. Då har vi 38 i rest. Och då kan vi räkna hur mycket det är från 53 till 58. Och det är 5. Så svaret är alltså sen, när vi har räknat ut hur många grader det är 5 grader. Och sen bågminuterna, alltså det som krävs för att få upp 34 till 60 så graden höjs. Och sen plus ytterligare 12. Det är 38. Så svaret är att mellan 52 och 34 och 58 12 är det 5 grader och 38 bågminuter. Och nu jobbar vi som sagt bara med en latitud. Så det är bara norr eller söder. Vi jobbar inte med longitud, öst eller väst. Så, och då tänker alla, yes, 5 grader 38 bågminuter, nu fattar jag exakt, eller? Det här säger den inte så mycket, men man kan göra om det här till meter, och det ska vi göra nu. Återigen, vi har siffran 60 som bas, då tar man gradantalet, alltså skillnaden mellan de här i grader, i vårt fall 5 grader, man tar det gånger 60, 5 gånger 60 är 300, och sen lägger man till alla bågminuter som också är skillnaden mellan de här två. Vilket är 38. Och det är alltså 300 plus 38. Lika med 338 enhet NM. Alltså nautiska mil. Är den måttenhet vi använder. En nautisk mil är 1852 meter. Och där har vi meterantalet. Så om vi vill ha fram exakt hur långt det här är. Tar vi 338 gånger 1852. Och då borde det bli 62,5 mil. Och där har vi fått själva distansen mellan de här två punkterna. Alltså Halmstad och Södertälje som vi sa nu. Nu vet inte jag om det är så långt mellan Halmstad och Södertälje. Det kanske är lite dåligt om man är geografilärare. Men strunt samma, I don't know. Det får man googla. Så, det här var som sagt lite mer avancerat. Men, det här är inget man behöver kunna, tycker jag. Inte åttan i alla fall. Men det kan vara bra att behöva känna till så man inte blir så förvirrad när det här med koordinatsystem, longitud och latitud kommer upp. Eller de här graderna. Som sagt, ingenting man behöver kunna, men känna till. Men de kartor ni har i vardagen, det är ju snarare de här. Kanske lilla solen och molnet där nere, väderappen. Som vissa av dem har faktiskt satellitkartor som man kan titta på. Som vi såg en väderkarta på tidigare. Och självklart Google Maps. Det är ju de kartor som används absolut mest. Ja, och ni får gärna subscriba också. Ringa på klockan för att få notifiering om nya videos. Och likea. Här är det faktiskt så att vi är klara för idag. Woo! Hörru polaren. Vad säger du? Skönt att vara igång igen. Ja då, han gillar att vara igång igen. Så, där har vi en lektion i kartkunskap. Oh, hoppas ni tyckte det var kul. Att ni lärde er någonting. Det här kan vara som sagt nytt för många. Eller kanske inte, vi får se. Och som sagt, likea, som jag sa tidigare. Så ses vi igen i nästa video. Men tills dess, class dismissed.